Hej! Hej! Jag heter Hasse. Och jag heter Lasse. Jajamensan. Hej! Hör du? Ja. Jag har, sen vi träffades sist så har jag varit nere i affären och köpt 10 stycken olika Togo. Såna här frimärken som är trekantiga som föreställer statsöverhuvudet i Togo, som jag har klistrat in i en liten blå anteckningsbok som med frimärksfacetter. Du kan komma upp och titta och äta min mammas såna här. Vill du det? Och sen efter skolan när vi har gjort läxorna förstås. Då kan jag berätta för dig om allt tråkigt som jag har låst in mig och gjort sådär. Som jag har suttit i min lite futtiga ensamhet och lidit igenom. Frimärkssamling och porslinsmålning. Och vill du höra på min lilla skiva med KFUMs gosskör som sjunger Ave Maria, vill du höra den 30 gånger alldeles tråkigt om igen, så kan du så väl komma hem till mig, så ska vi öppna persiennen och titta ut, kan vi göra tillsammans och göra sånt roligt. Då ska jag ta med mig en sak jag lärde mig i scoutkåren Fotknölen, som jag är vice patrulledare i och skriver logboken när vi är ute 1-2 kvarter hemifrån, så kallar vi det för patrullutflykt, och så skriver vi av skyltarna på alla de främmande affärerna. Och då har vi gjort ett skojigt hempysselknep. Det är så här, man tar en apelsin och så tar man ut alla kärnorna och så lägger man dem i varsin blomkruka, och sen växer upp ett apelsinträd och man vattnar, och jag har tagit 25 stycken blomkrukor som har stått i 3 år nu, som jag vet inte vad konstigt knep det var. Men de växer så långsamt, säger jag fyller 24 snart, så du får gärna komma förbi mig och äta gräddtårta och dricka hallonsaft och vifta upprymt på balkongen med flaggor och kasta ut saker. Då tar jag med mina Krakaspektakelskivor. Ja, Hasse och Lasse var 2 gottköpspojkar med blekförskrämda nollansikten, blånande under ögonen och vattenkammat förskräckta. Drog de parhästarnas löskokta odygdsförstappelse hade de aldrig känt, utan deras hela värld fylldes av vitmenad skräck och ingenting särskilt, övningar som höll på hela dagarna med ibland radion påknäppt lite fisigt försiktigt. Och en dag när tobakshandlaren månglade upp en nytryckt osande hög piff special med blåsvarta rubriker, då studsade både Hasse och Lasse elektriskt baklänges ut ur affären. Med savande handflator sprang de med andan i halsen hela vägen hem till sin trappuppgång, där de tog fram sin lilla krubba med Jesusbarnet och började dödsallvarligt möblera om med de fina små näpna. En annan kväll hände det sig plötsligt att båda 2 klockan 19:00 vid tunnelbanan i aftonsolens sista strålar hände följande. Hej Lasse. Du, vad har du där? Ja, jag har köpt en påse, förstår du. Nej, men vänta. Vad är det där? Vad står det på den? Falcon? Ja. Nej, men det gör det. Nej, men vad är det? Jag ska ta fram den. Nej, vänta. Nej, men Lasse, akta. Rör inte. Vad ska du göra? Nej, men hjälp. Nej. Såg du strålen? Såg du blixten? Såg du fradgan? Men va? Nej. Vad är det? Titta där! Vilket ljus! Titta där! Vilket konstigt ljus! Tjena! Det är jag som är den store Max.
Maxan i det blåa har kommit till er i en extatisk välvillighetsexplosion. En Maxans Aladdins heliga lampa. Ja, ni har 4 timmar råhäftig flux på er. Alltså 4 timmar på er från och med nu. Nej men, Lasse! Titta Lasse din. Nej men jag kan inte prata som jag brukar. Jag kan inte prata. Och din det är en fluga börjar och... Men kolla, det är en fluga. Har du titta här. Mina kläder har fransat upp sig. Och jag har fått stora elektriska tatueringar och snitstansar i röven. Titta, kan du inte sparka sönder vad den är det här för papperskorgen? Vad har du i handen? Få se. Det är frimärken från Tog. Frimärken, kasta bort skiten. Kasta bort skiten. Nu drar vi ut på stan och gör en jävla rundtur bland mopsarna. Kolla kärringarna. Vänta, ska tjacka en back. Och så kom det sig att Lasse och Hasse gav sig ut på härnadståg som 2 på nyttfödda olycksodyggspåsar i traktens alla vinklar och vrår. Se, nu började en lustig dans bland telefonautomater och chokladgodis, konfektautomater, pressbyråkioskrutor och alla upptänkliga hyss började nu de båda odygdspåsarna träna ut. I ett vips stod de båda tätt tryckta i den rödmålade telefonkiosken och ringde telefonsamtal till alla de kära lärarna, beställde taxibilar en masse i tjogtals till rektorns fru ute på landet och skrek med sina nypåsatta skrovelmålsstämmor: gubbjävel och fanstyg och dig ska vi ta med och annat, så telefonhytten skakade och den lilla hörsnäckans vibratormikrofon skorrade och skrek, och sen bar iväg upp för rulltrappan, tafsande och fingrande på alla flickor, och rent av även de äldre tanterna fick sig slängar av sleven och skvättat öl, och hejsan svejsan i bukter och finter en glad seans. Det kan ta. Släng cykeln i sjön, och ta den, så går vi bort på bron där borta, så slänger vi den bara. Vänta, sparka omkull motorcyklarna. Jag ska först slå igen kondomautomatens fönster här. Vänta så ska jag kasta mig. Vänta. Det kanske finns stålar i den. Kolla, där uppe i molnen. Det syns något. Det låter som... Va? Ja, men... Hörru! Vad är det här? Vad är det här för maxat? Är det du som står och väsnas? Det börjar växa ut en fluga på dig. Och du har bara få en slips. Nej! Jag känner mig så konstig. Vad har du? Min röst. Det beter dig som Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Jag kan inte prata längre. Jag har fått så konstigt. Var är mina frimärken? Hasse! Men de kastade ju du där borta. Vadå? De kastade ju du bort. Vid tunnelbanan? Mamma. Nej, men var är vi? Mamma. Du har rivit sönder din bästa gå-bort-bläser. Och det finns en pilsnerfläck på ditt knä. Nej men vad ska vi göra? Vad ska vi säga? Kom så går vi hem och lyssnar på KFUM-kören.
Vad är det? Tror att vi har en liten bit hallontårta hemma så kanske inte helgonet är slut på tv. Eller va? När man bläddrar i hjortfotsböckerna. Vad konstigt allt var. Ja. Åh. Ja.